För ungefär 500 år sedan bildade Svenska Afrikakompaniet. Vad gjorde de? Lärde sig afrikansk dans på ABF. Kasta spjutet! Det är populärt! Nej, men det var så att... Men Sverige är inte så oskyldigt som man gärna vill tro. 500 år sedan så var det faktiskt så att svenskar åkte till Afrika. Tog slavar. Skeppade över dem till Västindien. De hade till och med en stad som heter Gustavia efter då. Gustav, kungen då. Och så var det. Det var det de gjorde. Jag vet ju att vi hade någon koloni som hette Sankt Bartolomeus eller något sånt, har jag för mig. Ja, du har helt rätt. Men traktar vi slavar dit? Var vi så hela? Gjorde vi det? Det är falskt. Sätt i honom, Ahmed. Sätt i honom! Jag tycker det är otroligt att du vill säga, ja, vi hade en koloni, men du bara tänkte att det bara var en semester. De ville jobba gratis! Hotell, gick på strand. Nu tänkte du såhär, men det var som Marbella, va? Martin, tyvärr, du förlorade där. Det var faktiskt helt sant det Farah sa. Nej, inte applåder för slaveri!